Kapitel 1. Välkommen, elev. Det är sent på kvällen. Himlen är mörk och lugn. Du ligger nu i sängen. Täcke och kudde känns mjuka. Din kropp får slappna av. Andas in långsamt. Håll andan kort. Andas sedan långsamt ut. Känn hur luften lämnar kroppen. Varje andetag gör dig lättare. Dagens ljud försvinner. Sakta blir allt tyst. Dina ögon får slutas. Om du vill, blunda nu. Låt ögonlocken sjunka mjukt. Känn musklerna i ansiktet. De blir mjuka och lösa. Din panna slätas ut. Axlarna sjunker djupare i kudden. Händer och armar vilar stilla. Dina ben känns tunga och varma. Med varje andetag blir kroppen lugnare. Du behöver inget göra. Du får bara vara. I natt kommer du att höra svenska. Ditt medvetande får sova. Men ditt undermedvetna stannar vaket. Det hör orden. Det lär sig ljuden. Nya ord når dig utan ansträngning. Att lära kan vara lätt. Man kan till och med lära i sömnen. I natt följer jag dig på denna väg. Jag talar långsamt och tydligt. Meningarna är korta. Du kommer att förstå dem lätt. Om du inte känner ett ord, är det okej? Ditt sinne samlar det ändå. Senare blir det bekant. Lita på processen. Precis som vatten formar sten, formar ord din svenska. Steg för steg, droppe för droppe. Medan din kropp vilar, fortsätter ljuden att resa. De flyter genom dina tankar som en lugn flod. Du behöver inte följa. Låt dem bara passera. Din andning förblir mjuk och jämn. Varje hjärtslag påminner dig om trygghet. Du är här. Du är skyddad. Täcket omsluter dig som ett varmt moln. Kanske känner du ett lätt pirr i fötterna. Det är ett tecken på avslappning. Känn det och le inuti. Din dag var lång. Många intryck, många uppgifter. Nu får allt släppas. Föreställ dig hur varje bekymmer flyger bort som ett löv i vinden. Inga plikter kallar dig längre. Bara ro finns kvar. I denna tystnad vill jag berätta en historia för dig. En lång, vacker berättelse. Den handlar om förlust, mod och ny glädje. Orden kommer att måla bilder i ditt huvud. Du behöver inte göra något, bara lyssna, även i sömnen. Ditt undermedvetna älskar berättelser. Det förstår känslor och ljud. Därför hjälper en berättelse dig att lära. Du kommer att känna grammatiken, inte bara tänka den. Ditt öra känner igen mönster. Senare kommer du att tala dem. Men i natt finns inget mål, bara upplevelse. Andas lugnt vidare. Känn sängen under dig. Den bär dig säkert. Varje fiber stöttar dig. Dina händer är varma, dina fötter också. Dina tankar får flyta. Ord glider in och ut. Det finns ingen press, inga prov. Bara ett långsamt bad i språket. Föreställ dig att du ligger vid en stilla sjö. Månen speglar sig i vattnet. Små vågor når stranden. Så glider orden till dig. De rör dig mjukt och flyter vidare. Du kan vinka åt dem eller bara se på. Snart börjar berättelsen. En gammal man söker ny mening. Men nu behöver du inget veta. Du får sjunka djupare. Varje andetag för dig djupare. Dina tankar blir tystare. Kanske kommer bilder, kanske inte. Allt är välkommet. Känn tacksamhet för stunden. Du ger dig tid att vila och lära samtidigt. Ditt hjärta slår lugnt. Din panna är fri. Dina läppar slappnar av. Kanske öppnar sig ett tyst inre leende. Håll det kvar, eller låt det gå. Du är redo för resan. Ord blir dina följeslagare. Sömn får omfamna dig. Om dina ögon ännu är öppna, stäng dem nu. Det är dags. God natt, elev. Sjunk djupt in i världen. Solen står högt på himlen. En varm vind rör träden. Det är sen förmiddag, men han känner bara tomhet. Mannen heter Karl. Karl förlorade sin fru för 3 månader sedan. Sedan dess är varje timme tung. Han undrar varför han fortfarande andas. Idag leder vägen honom till stadsparken. Parken är grön, fredlig och inbjudande.
Karl sätter sig på en träbänk bredvid rosor. Han andas in doften, men känner inget. Efter några minuter lägger han sig i gräset. Marken är varm under hans rygg. Han sluter ögonen och lyssnar på fåglar. Långsamt glider han in i lätt sömn. Hans andning blir djup och lugn. I drömmen ser han gråa moln. Plötsligt hör han en svag röst. Rösten låter nära, men ändå fjärran. Han öppnar mödosamt ögonen. Framför honom står en liten flicka. Hon har en gul klänning och gymnastikskor. Hennes blick är klar, allvarlig och vänlig. Karl sätter sig sakta upp. Han gnuggar sina trötta ögon. Förlåt, lilla vän, viskar han. Störde jag dig? Flickan ler milt och skakar på huvudet. Sedan säger hon, jag vet hur du känner. Hennes röst är lugn, nästan en viskning. Karl rynkar pannan av förvåning. Hur kan du veta det? Frågar han. Flickan sätter sig bredvid honom i gräset. Hon lägger sin lilla hand på hans. Det är inte ditt fel, säger hon tydligt. Karl känner ett hugg i bröstet. Hans ögon fylls av tårar. Han tänker på sin frus olycka. I dagar har han anklagat sig själv. Nu uttalar ett barn hans djupaste rädsla. Vad heter du? Frågar Karl osäkert. Jag heter Linnea, svarar hon. Linnea tittar upp mot den blå himlen. Molnen driver vidare, precis som smärta, säger hon. Karl förundras över hennes ord. Du är väldigt ung, Linnea, säger han. Ung betyder inte okunnig, svarar hon lugnt. En tyst stund uppstår mellan dem. Lövens prassel fyller luften. Linnea tar ett djupt andetag. Vill du följa med mig? Frågar hon sedan. Karl tittar på sina gamla skor. Plötsligt känner han nyfikenhet istället för sorg. Vart vill du gå? Frågar han försiktigt. Linnea reser sig och sträcker ut handen. Till en plats där hjärtat blir lättare, säger hon. Karl tvekar ett ögonblick, sedan tar han hennes hand. Hennes fingrar är små men varma. En märklig energi strömmar genom honom. Tillsammans går de över ängen. Solen målar gyllene fläckar på gräset. Linnea pratar om fåglar, blommor och skratt. Hennes röst låter som friskt vatten. Karl lyssnar och känner långsamhet. Varje steg frigör ett gammalt minne. Men minnet gör mindre ont. De når en liten damm i parken. Vattnet skimrar ljust och stilla. Linnea pekar på den speglande ytan. Ser du? Frågar hon. Allt förändras. Karl betraktar sin spegelbild i vattnet. Han ser rynkor, grått hår, trötta ögon. Men bredvid honom syns Linneas bild. Hennes ögon lyser som två ljus. Karl ler svagt. Han har inte lätt på länge. Linnea nickar nöjt. Ett leende är ett första steg, säger hon. Karl andas djupt in. Den varma luften fyller hans lungor. Han känner plötsligt hopp i bröstet. Linnea, varför hjälper du mig? Frågar han. Hon svarar inte genast. Istället kastar hon en sten i vattnet. Små ringar sprider sig. För att alla förtjänar att känna sig lätta, säger hon till slut. Karl ser på ringarna. Han tänker på sitt tunga hjärta. Kanske kan ringar även bildas där. Solen sänker sig långsamt mot horisonten. Gyllene ljus omger båda gestalterna. Karl känner ingen hunger, ingen brådska. Han känner bara stunden. Känn hur allt blir lättare. Karl och Linnea går långsamt genom parken. Bladen prasslar tyst i vinden. Doften av färskt gräs fyller luften. Linnea stannar och pekar på en bred lönn. Titta på rötterna, säger hon. Trädet står kvar även när stormen kommer. Karl stryker över den grova barken. Han känner styrkan i stammen. Ibland önskar jag sådana rötter, mumlar han. Linnea nickar långsamt. Du har dem redan, du ser dem bara inte, svarar hon lugnt. De fortsätter på en smal stig. Till höger blommar gula narcisser. Till vänster surrar bin över vit klöver. Karl ser varje färg klarare än förr.
Hans sinnen vaknar sakta igen. Efter en stund når de en liten lekplats. Färggranna gungor hänger stilla. Inget barn leker där denna sena eftermiddag. Linnea sätter sig på en gunga och gungar sakta. Vill du? Frågar hon och ser på Karl. Karl skrattar kort, nästan generat. Jag är för gammal för det, säger han. Ålder är bara en tanke, svarar Linnea. Hon gungar den tomma gungan bredvid sig fram och tillbaka. Karl sätter sig till slut och tar tag i kedjorna. Först rör han sig osäkert. Sedan blir rörelsen större. Vinden blåser genom hans grå hår. Ett tyst skratt lämnar hans läppar. Linnea klappar i händerna. Känner du livet? Ropar hon. Karl nickar. Tårar blandas med hans leende. Gungan saktar in och stannar. Karl kliver av och andas djupt in. Jag hade glömt hur glädje låter, viskar han. Linnea tar hans hand. Glädjen var aldrig borta, säger hon. Den sov bara precis som du i eftermiddags. Karl ler igen. Tillsammans lämnar de lekplatsen. Solen står lägre nu. Gyllene strålar målar långa skuggor på marken. Linnea leder Karl till en liten träbro. Under dem porlar en bäck. Vattnet glittrar i ljuset som glas. Linnea böjer sig fram och rör ytan med ett finger. Varje droppe reser mot havet, säger hon. Så reser varje minne någonstans. Karl ser ner i det klara vattnet. Han ser bilder av sin fru. Hennes skratt, hennes röda halsduk, hennes sista sång. Sorg stiger upp. Men denna gång känns den mjukare. Får sorgen stanna? Frågar Karl. Självklart, säger Linnea. Sorg visar kärlek. Hon lägger en sten i vattnet. Ringar sprider sig igen. Skuld är annorlunda, lägger hon till. Skuld drar dig ner som bly. Karl tänker efter. Hans andning blir djupare. Hur släpper jag skulden? Frågar han tyst. Linnea ser på honom och säger, genom att berätta den. Karl sänker blicken. Orden vill inte komma. Linnea trycker hans hand mjukt. Inte allt idag, säger hon. Idag övar vi på att lyssna. Hon pekar på bäcken. Båda tiger och lyssnar på vattnet. Ett djupt lugn lägger sig över stunden. De första stjärnorna visar sig på himlen. Långt borta klingar en cykelringklocka. Karl känner trötthet, men också kraft. Kom, säger Linnea. En bit till. De går vidare på en stig som leder mot parkens utgång. Natten breder ut en violett slöja. Lyktor tänds med sitt varma ljus. Karl undrar vartåt nu ska gå. Orden glider genom ditt huvud. Karl följer Linnea genom parkens port. Gatan ligger stilla i mjukt kvällsljus. Lyktor kastar gyllene cirklar på asfalten. Cykelklockor klingar i fjärran. En mild doft av nybakade kanelbullar driver förbi. Linnea pekar på ett litet bageri. Är du hungrig? Frågar hon. Karl tvekar kort, sedan nickar han. Tillsammans går de in i butiken. En gammal ugn knäpper. Luften är varm och söt. En vänlig expedit ler. Linnea beställer 2 enkla frallor. Karl vill betala, men expediten vinkar bort. Idag är det en gåva, säger hon. Karl häpnar över gesten. Ute sätter de sig på en bänk. Brödet är ännu varmt. Karl tar en tugga. Smaken påminner honom om söndagsmorgnar med sin fru. Ett mjukt stick går genom hans bröst. Linnea iakttar honom tyst. Efter en stund säger hon, minnen är vänner, inte fiender. Karl nickar långsamt. Staden blir mörkare. Stjärnor tänds över taken. Linnea reser sig. Låt oss gå vidare, viskar hon. De svänger in på en lugn gränd. Där hänger en gammal jukebox på väggen. Den spelar en gammal låt från Karls ungdom. Melodin dansar genom natten. Karl blundar och lyssnar. Hans fötter gungar lätt. Linnea lägger sin hand på hans axel. Känn rytmen, säger hon. Karl öppnar ögonen och ler. Jag minns den här låten, säger han. Vi dansade till den på vårt bröllop.
tårar glänser under lyktorna. Linnea tar hans hand och leder honom några steg. Sakta gungar Karl fram och tillbaka. 2 förbipasserande stannar och ler. Musiken slutar, men Karls hjärta slår vidare i takt. Linnea frågar: Känner du skulden ännu? Karl lyssnar kort inåt. Nej, inte nu, medger han. Bara kärlek. Linnea kramar mjukt hans fingrar. Kärlek stannar, skuld försvinner, säger hon. Stigen fortsätter mot floden. Vattnet speglar 1000 ljus från staden. En båt glider förbi, lugn och tyst. Linnea kastar en liten pinne i vattnet. Föreställ dig att detta är din skuld, säger hon. Pinnen driver bort tills den försvinner. Karl följer den med blicken. En sval vind stryker hans kind. Han andas djupt genom näsan. Det känns lättare, viskar han. Linnea ler. Lätt nog för fler drömmar, frågar hon. Karl nickar. Jag är redo. De går upp för en trappa till bron. Bilar susar under dem. Men där uppe råder fred. Linnea ställer sig vid räcket. Blunda och önska dig något, säger hon. Karl gör det. Inom sig ser han sin frus ansikte, klart och nära. Han viskar tyst. Tack för ditt liv med mig. En djup suck lämnar hans bröst. Linnea räknar till 3. Öppna ögonen nu, säger hon. Framför dem stiger en stor papperslykta mot himlen. Någon där nere har just släppt den. Lyktan bär ett milt ljus. Den stiger högre och högre, som en ny stjärna. Karl ler stilla. Hans axlar sjunker avslappnat ner. Ser du? Frågar Linnea. Allt kan stiga när vi släpper taget. Karl lägger en arm om Linnea. Tack lilla ljus, säger han tyst. Linnea småler. Vägen fortsätter, påminner hon. Karl nickar igen. Natten blir djupare, men dess glans känns nu vänlig. De lämnar bron och går mot stationen. Långt borta ropar ett lok. Karl frågar: Vart leder vår resa? Linnea svarar: Till en plats där ditt hjärta kan sjunga igen. Karl känner ett lätt slag i bröstet. Då går jag gärna vidare, säger han. De 2 gestalterna försvinner bakom en sväng. Stjärnorna lyser klart över dem. Du öppnar dig. Karl och Linnea går in på den lilla stationen. Ett gammalt tåg väntar redan vid perrongen. Loket luktar metall och kol. Karl känner ett svagt pirr i magen. Linnea vinkar vänligt åt konduktören. Mannen ler och nickar tillbaka. Utan biljett låter han dem stiga ombord. Karl förvånas över så stort förtroende. Träsäten glänser i varmt ljus. Linnea sätter sig vid fönstret och väntar. Karl lägger sin jacka bredvid sig. Tåget skakar till och börjar rulla. Hus glider långsamt förbi. Lampor målar gyllene streck på rutorna. Hjulens klapper är lugnt och jämnt. Linnea viskar: Lyssna på klappret. Karl blundar ett ögonblick. Varje slag känns som ett hjärtslag. Han märker hur bröstet blir lugnare. Efter några minuter öppnar han ögonen. Åkrar breder ut sig i månljuset utanför. Natten där ute verkar oändligt vid. Stjärnor glittrar över stilla fält. Karl känner sig plötsligt trygg. Doften av hö ligger lätt. Han öppnar fönstret en springa. Sval luft stryker hans kinder. Han hör avlägsna hundar skälla. Linnea lägger sin teckning åt sidan. Båda delar tyst samma ro. Ord behövs inte nu. Tåget blir till en sång. Linnea tar fram ett litet block. Hon ritar snabba linjer och cirklar. Karl lutar sig fram och tittar. På pappret syns en bro. Karl känner genast igen sig själv. Den andra figuren bär en lysande klänning. Linnea lägger ner pennan. Det är du och ditt hopp, säger hon. Karl sväljer rörd. Jag trodde hopp var osynligt, mumlar han. Linnea svarar: Ibland behöver det färg. Tåget kör nu in i en skog. Mörka stammar far förbi som pelare. Karl hör ugglor ropa. Plötsligt slocknar ljuset i vagnen. En kort stöt går genom vagnarna. Karl spänner sig.
Linnea lägger sin hand på hans arm. Allt väl, bara en tunnel, lugnar hon. Djup svarthet omger dem några sekunder. Sedan fladdrar ljuset tillbaka. Båda andas ut samtidigt. Linnea skrattar tyst. Ser du, rädsla passerar också, säger hon. Tåget lämnar skogen och tunneln. En by dyker upp mellan mjuka kullar. Linnea säger, här stannar vi. De kliver av på den tomma perrongen. Kall nattdimma svävar över spåren. Karl drar jackan tätare kring sig. Varför just här? Frågar han. Linnea pekar på en grusväg. För här sjunger morgonen först. De går långsamt bort från stationen. Byn sover stilla under månen. Trähus lutar sig mot varandra som vänner. Karl känner lukt av fuktig jord och vedrök. De når ett litet torg med brunn. Linnea sätter sig på brunnskanten. Karl ställer sig bredvid. Linnea säger, ibland måste man vänta. Karl nickar. De tiger och lyssnar på tystnaden. Efter några minuter färgas horisonten rosa. En första fågel ropar högt. Karl känner värme trots nattluften. Linnea pekar på det växande ljuset. Varje dag bär ett nytt löfte, säger hon. Karl andas djupt och långsamt. Han viskar, jag tror dig nu. Det räcker för i natt, säger hon. Karl ser mot den ljusare himlen. Han tänker på sin fru utan smärta. Istället känner han mild tacksamhet. Linnea reser sig och sträcker på sig. Dags att vila, säger hon mjukt. De går till ett litet värdshus vid torgets kant. Träluckor står öppna, en lampa lyser. En gammal värd vinkar dem in. Karl tackar honom med en nick. I rummet står en enkel säng. Linnea pekar på den. Vila nu, vän, säger hon. Karl lägger sig, trött men fridfull. Hans sista blick faller på Linneas ansikte. I hennes ögon glittrar gryningens första ljus. Karl sluter ögonen och ler. Det finns bara dig, här och nu! Ett rött band ligger nu över byn. Karl öppnar långsamt ögonen. Han känner doften av färskt kaffe. Från korridoren hörs svagt klirr av porslin. Linnea knackar mjukt på dörren. Karl stiger upp och sträcker armarna. Hans leder knäpper, men det känns skönt. Linnea ropar. Dagen väntar inte. Karl ler och tvättar ansiktet. Kallt vatten väcker honom helt. I den lilla matsalen brinner en kamin. Värden häller rykande kaffe i 2 koppar. En korg med frallor står redo. Honung glänser i en burk. Linnea tackar med ett artigt nick. Hon sätter sig vid ett träbord. Karl tar plats mitt emot. För första gången på månader känner han aptit. Han brer smör på frallan. Sedan ringlar han honung över. Sött och mjukt, säger han förvånat. Linnea njuter tyst av sin egen frukost. Värden ställer en liten vas med prästkragar fram. Karl andas in doften och känner frid. Efter måltiden tackar Karl värden varmt. Mannen önskar dem lycka och hälsa. Utanför dörren ligger frisk dagg på stenplattor. Morgonluften är kylig men vänlig. Linnea leder Karl till en grusväg. Gyllene strimmor sol faller på marken. I fjärran galer en tupp. Dimmiga slöjor dansar över fälten. Karl frågar, vart går vi nu? Linnea svarar, till en kulle full av klang. Karl rynkar pannan men följer villigt. De går i lugn takt. Fåglar följer dem med ljus sång. Karl räknar 3 olika melodier. Hans hjärta slår i samma takt. Stigen börjar nu stiga svagt. Till vänster står äppelträd i långa rader. Några frukter är redan röda. Linnea plockar ett äpple och räcker fram. Karl biter i det. Saften droppar sött över hans läppar. Livet smakar, ropar han skrattande. Linnea skrattar med. Hennes klang klar och ljus. På kullen står en gammal väderkvarn. Dess vingar snurrar långsamt i vinden. Trä knarrar, segel susar svagt. Lyssna, säger Linnea och blundar. Karl gör likadant. Han hör vind, fåglar och knarrande trä.
Tillsammans bildar de en oväntad kör. Detta är världens ljud, förklarar Linnea. Det talar om fortsatt rörelse. Karl känner ett pirr i bröstet. Kvarnen påminner honom om barndomsdagar. Han tänker på somrar, på lek i fält. Minnet värmer som solstrålar. Kan musik hela? Viskar Karl. Linnea öppnar ögonen och nickar. Musik påminner oss om rörelse, säger hon. Karl lägger handen mot den sträva väggen. Han känner vingarnas rytm genom stenen. En bonde kommer upp för stigen. Han bär en korg med lavendel. Hans hund lufsar bakom honom. Bonden hälsar vänligt. Vacker morgon, säger han. Karl besvarar hälsningen säkert. Samtalet känns lätt. Linnea frågar bonden om lavendeln. Han erbjuder 2 knippen. Doften är stark och lugnande. Karl håller de violetta skälkarna mot hjärtat. Lukta djupt, det stillar själen, säger bonden. Karl tackar med fast röst. Hunden viftar, Linnea kliar dess huvud. Strax därefter går bonden vidare. Karl ser efter honom och viskar. Världen ger mycket när man ser. Linnea lägger lavendel i Karls ficka. Spara doften för mörka timmar, råder hon. De klättrar upp på en träplattform vid kvarnen. Därifrån ser de långt över landet. Dimma löses upp under solen. Fält glänser i djupt grönt och guld. Karl andas djupt och känner vidder. Jag känner mig åter som del av landskapet, säger han. Linnea ler stolt. Du vaknar, svarar hon. En klocka ringer nere i byn. Klockan är 8 på morgonen. Karl ryggar inte längre för tiden. Han känner bara stundens flöde. Linnea breder ut armarna som vingar. Flyg med dina tankar, ropar hon. Karl lyfter också armarna. Vind drar genom hans fingrar. Hans hjärta slår modigt, inte rädd. Jag släpper skulden, ropar han högt. Orden bär över fält och ängar. Linnea nickar nöjt. Så börjar nytt liv, säger hon. Karl sänker armarna och ler stilla. Solen är nu klar och varm. En ny dag tillhör honom. Din själ svävar djupare och djupare. Karl och Linnea går ner från plattformen. En ny plan glittrar i Linneas ögon. De går hand i hand ner för kullen. Solen värmer deras ryggar behagligt. Fåglar sjunger ljust bland nära grenar. Där nere ser de en liten ateljé. Färggranna tavlor hänger ute på träväggar. En skylt säger öppet måleri för alla. Linnea ler brett och drar in Karl. Inne luktar det färg och trä. Penslar, dukar och kritor ligger klara. En äldre kvinna hälsar dem vänligt. Hennes rock har lysande färgfläckar. Hon säger, målade hjärtat berättar. Linnea väljer en duk åt Karl. Karl tvekar, han har inte målat på år. Men Linneas blick uppmuntrar honom mjukt. Han tar en bred pensel. Blå färg glänser på stråna. Hans första drag känns ännu osäkert. Samtidigt målar Linnea en gul cirkel. Musik hörs svagt i rummet. Penslar slår rytmiskt mot glasburkar. Karl glömmer helt tid och bekymmer. Han målar en röd morgonhimmel. Mjuka moln svävar däröver. Plötsligt syns hans frus ansikte. Handen darrar, färg droppar lite. Linnea sätter en grön prick bredvid. Grönt betyder nytt liv, viskar hon. Karl andas djupt och målar vidare. Ansiktet löses upp i ljus. Strålar dansar över hela bilden. Tårar rinner men känns befriande. Efter en timme är verket klart. Den äldre kvinnan nickar med respekt. Det lyser starkt, säger hon mjukt. Karl ler trött men tacksamt. Han får ta med duken. De rullar försiktigt ihop tavlan. Ute doftar gatan av kanel. Från torget hörs livlig musik. Linnea vill lyssna och dansa en stund. De når torget fullt av stånd. Säljare erbjuder ost, örter och sylt. Ett band spelar dragspel och fiol. Karl gungar med fötterna i takt. En musiker räcker honom en tamburin. Karl skrattar högt och slår rytmiskt. Publiken klappar entusiastiskt.
Linnea snurrar snabbt runt. Solblänk dansar över hennes hår. Sången slutar i glad applåd. Musikern bugar djupt. Han säger, musik förenar främmande hjärtan. Karl ger tillbaka tamburinen. Han nickar instämmande och tackar tyst. Linnea köper 2 muggar jordgubbssaft. Saften är sval och söt. Karl smakar sommar på sin tunga. De sitter på en gammal stenmur. Stadsklockan slår 10 gånger högt. Karl känner efter i sitt inre. Sorg finns, men nu mjuk. Hopp sitter alldeles bredvid. Linnea märker hans fredliga blick. Redo för nästa steg? Frågar hon. Karl svarar lugnt. Jag litar. De lämnar den färgglada marknaden. En smal skogsstig leder mot sjön. Löv prasslar tyst under deras skor. Solfläckar dansar på marken. Ekorren pilar snabbt upp för stammen. Stigen blir fuktig och mossig. Snart glittrar vatten mellan träden. Där vill vi vila, säger Linnea. Karl nickar och känner förväntan. De når en klar sjö. Ytan ligger stilla som glas. Vid stranden väntar en gammal roddbåt. Ingen annan syns där. Linnea lossar varsamt repet. Litar du på vattnet? Frågar hon. Karl ser sin spegelbild i sjön. Han ser ljus i sina gamla ögon. Jag ska lära mig, säger han. De går försiktigt ner i båten. Linnea ror, Karl sitter främst. Båten glider ljudlöst ut. Vatten kluckar mjukt mot fören. Syrsor spelar stilla i strandgräset. Mitt på sjön råder djup tystnad. Linnea lägger årorna åt sidan. Blunda, ber hon. Karl lyder utan tvekan. Han hör hjärta, andning och vatten samtidigt. En mild vind svalkar hans panna. Linnea viskar. Känn din inre ro. Värme av fred strömmar genom Karls bröst. Han känner sig lätt som ung vind. Linnea rör mjukt hans axel. Öppna ögonen, säger hon lugnt. Känn värmen. Karl öppnar ögonen långsamt. Solen speglar guld på det stilla vattnet. Tystnad omfamnar båten som en mjuk filt. Linnea ler och pekar på den blanka ytan. Se vem du är idag, säger hon lugnt. Karl lutar sig fram och ser sitt ansikte. Ögonen verkar ljusare än igår, märker han. Han ler försiktigt mot sin spegelbild. Jag ser liv, inte bara sorg, viskar han. Linnea nickar nöjt och håller årorna löst. Båten vrider sig långsamt. Vatten glittrar runt om. Allt speglar ditt inre, förklarar Linnea mjukt. Karl doppar fingertoppar i det svala vattnet. Små ringar glider iväg som silvertankar. Så kommer du att röra människor, säger Linnea tyst. Karl sluter kort ögonen och känner fred. En ny plan växer stilla i hans hjärta. Jag vill sjunga igen, erkänner han förvånat. Linnea strålar som om hon väntat det. Båten når nu en stilla strand. En smal brygga av trä väntar fridfullt där. Linnea binder repet med säker knut. Karl kliver försiktigt ur. Marken gungar lätt. Vid kanten växer högt vass i mild vind. En stig går genom färggranna blommor till en äng. Fjärilar dansar. Bin surrar. Luften doftar sött. Karl andas djupt in den nya doften. Allt känns fräscht här, säger han. Linnea samlar platta stenar, räcker en. Spara den som minne, ber hon. Karl väljer en slät, grå sten. Han stoppar den bredvid lavendel i fickan. Längre fram betar fridfulla får bakom ett staket. Ett lamm hoppar lekfullt i gräset. Karl skrattar högt och fritt, utan tung skugga. Linnea betraktar honom nöjd och tiger stilla. Ditt hjärta lär sig le igen, viskar hon. Karl tackar henne med en tacksam blick. Ovanför öppnar moln en ljus port. Solstrålar rinner igenom som gyllene vägar. Ser du tecken på möjligheter? Frågar Linnea. Karl nickar vördnadsfullt och känner växande mod. De sätter sig i det mjuka gräset nära vattnet. Syrsor spelar, fjärran klockor klingar, tiden vilar. Karl sluter ögon, viskar ett tyst tack. När han öppnar dem känner han nytt ljus. Linnea reser sig och räcker honom handen.
Kom, byn väntar, säger hon vänligt. Stigen går nu mellan gyllene fält. Varje steg känns lättare än förr. En bred himmel spänns klar däröver. Karl lyfter huvudet, ler mot det blå. En liten fågel flyger förbi, sjunger 3 toner. Tonerna klingar kvar i hans vakna hjärta. Det blir min nya sång, mumlar han lyckligt. Linnea skrattar klart. Hennes klang är en klocka. Vid fältkanten väntar en gammal buss med öppen dörr. Föraren nickar som om han kände deras historia. Linnea säger: resan fortsätter, stig på. Karl ser tillbaka på sjön och kullen, vinkar tyst. Vatten glittrar bakom vassen, minner om lugn styrka. Han stiger på bussen, hjärtat fullt av ljus. Dörrarna stängs, motorn brummar som en mjuk bas. Landskap glider förbi medan modet i honom växer. Karl lutar huvudet mot rutan och ler. Framför honom börjar ett kapitel fullt av hoppfulla toner. Sjunk djupare och djupare. Bussen skramlar sakta genom smala byvägar. Röda tegeltak speglar kvällssolens sena ljus. Karl håller sin hoprullade tavla mot bröstet. Linnea sitter bredvid och tittar på husen. Hon säger ingenting, men hennes ögon glittrar förväntansfullt. Bussen stannar framför ett gammalt rådhus med stenbågar. Bakom öppnar sig ett litet torg. I mitten står en rund scen av trä. Färgade papperslyktor hänger över bänkarna och fladdrar tyst. En kvällsfest ska snart börja. Människor bär korgar med bröd, ost och blommor dit. Föraren vinkar adjö och kör iväg. Linnea hoppar ner från trappsteget och snurrar runt. Karl följer efter långsammare men med öppet hjärta. På en bänk sitter en kör av äldre bybor. De stämmer gitarrer, flöjter och en liten trumma. Linnea går fram och viskar med körledaren. Kvinnan ler brett och nickar genast. Sedan vinkar hon Karl till sig. Hjärtat dunkar hårt, men han går. Körledaren frågar: kan du sjunga ikväll? Karl sväljer och ser på Linnea. Linneas blick säger: du är redo. Karl andas djupt och nickar långsamt. Musikerna flyttar sig och gör plats. En gammal pall blir Karls scen. Människorna samlas nyfikna runt torget. Körledaren höjer handen för tystnad. Ett mjukt dragspel inleder melodin. Karl sluter ögonen och minns sången. Det var deras bröllopsdans, varm som sommarluft. Nu sjunger han de första orden tyst. Hans röst är hes men ärlig och klar. Kören stämmer in och fyller luften med harmoni. Karl känner vibrationer i hela kroppen. Tårar rinner över hans kinder, men han fortsätter sjunga. Folk lyssnar stilla, några håller händer. I kvällsglöd lyser rådhuset som en lykta. När sången slutar blir det djup tystnad. Sedan bryter applåder ut som sommarskur. Karl ler och bugar skakande. I det ögonblicket känner han frid i varje cell. Linnea hoppar upp på scenen och kramar honom. Karl viskar: tack, du lilla under. Linnea svarar: du hjälpte dig själv. Körledaren räcker Karl en solros. Gula blad lyser som små lågor av hopp. Karl fäster blomman försiktigt i kavajknappen. Kvällen fortsätter med dans och skratt. Karl dansar en vals med en äldre dam. Hans steg är osäkra men fulla av glädje. Linnea klappar i takt och sjunger refränger. Stjärnor tänds sakta över torget. Ett barn tänder små tomtebloss och delar ut dem. Gnistor dansar och speglas i Karls fuktiga ögon. Han lyfter den brinnande pinnen mot himlen. Hans hjärta viskar: jag lever, jag älskar, jag förlåter. Orden svävar ut i mörkret, lätta som fjädrar. Linnea ställer sig bredvid och sluter ögonen. Båda andas djupt och hör det svaga sprakandet. Plötsligt startar musikerna en lugn avslutningssång. Rytmen är långsam, nästan som en vaggvisa. Karl lägger handen på bröstet och lyssnar. Varje ton stryker ömt över gamla ärr.
Sorg och glädje svänger nu tillsammans som vänner. Karl känner ingen skuld längre, bara ren tacksamhet. Han andas djupt in den svala kvällsluften. Musiken tonar ut, men lugnet stannar kvar. Människor kramar varandra, säger god natt och går hem. Ljus släcks, bänkar staplas, lyktor somnar in. Linnea tar Karls arm och leder honom till brunnen. Månljus speglas i det mörka vattnet. Linnea viskar: "Tala in dina sista bekymmer här." Karl böjer sig fram och säger tyst ord i vattnet. Ringarna bär allt bort, förbi stenar och tid. När vågorna blir släta känner han ren stillhet. Han rätar på sig och ser Linnea lysa. "Nu är du fri", säger hon. "Fri för din morgon." Tills du somnar. Månen står högt, men natten känns mjuk. Karl och Linnea lämnar brunnen och går långsamt genom tomma gränder. Gamla lampor kastar varmt ljus på gatstenarna. Karl håller solrosen i vänster hand. I höger hand känner han ännu lavendens och stenens släta kanter. Varje steg låter som ett tyst klockslag. Men denna gång påminner ljudet inte om slut, utan om möjligheter. Linnea stannar framför en smal trädörr. Hon ser på Karl allvarligt men vänligt. "Här skiljs våra vägar", säger hon lugnt. Karl känner ett plötsligt stick, nästan som rädsla. "Jag vet inte om jag redan är redo", erkänner han. Linnea lägger sin lilla hand mot hans bröst. "Styrkan finns redan i dig", svarar hon. "Jag var bara din spegel." Karl andas djupt och känner modet växa. Han ser ett ljust skimmer i Linneas ögon, nästan som stjärnor. "Vem är du egentligen?" frågar han tyst. Linnea ler hemlighetsfullt. "Jag är minne, önskan och framtid på samma gång", säger hon. "Kalla mig bara vän." Karl nickar långsamt. Han tar den rullade målningen från sin axel. Han räcker den till Linnea. Men Linnea skakar på huvudet. "Behåll den", ber hon, "så glömmer du aldrig ditt ljus." Karl sänker armen och känner stolthet. Rådhusets klocka slår midnatt. 12 djupa toner fyller den stilla luften. Varje svängning lägger sig mjukt över Karls hjärta. Dörren bakom Linnea öppnas ljudlöst. Bakom glöder ett gyllene ljus som gryning. Doft av rosor och havssalt blandas. Karl blinkar och ser ett vidsträckt landskap. Han ser en strand, vågor, himmel. Scenen ser ut som en tavla, men rör sig. Linnea står i dörröppningen och vinkar lätt. "Där väntar min egen väg", förklarar hon. "Din väg fortsätter här." Karl känner sorg över avskedet, men ingen skuld längre. Tårar bränner, men de smakar hopp. "Tack Linnea, för att du fört mig tillbaka till livet", säger han. Linnea böjer på huvudet. "Lova bara en sak", viskar hon. "Dela din sång med alla som känner mörker." Karl lägger handen mot sitt hjärta. "Jag lovar", svarar han bestämt. En varm vind blåser från det gyllene rummet. Den bär lavendeldoft och tyst skratt. Linneas gestalt blir ljus, nästan genomskinlig. "Glöm inte att dansa", ropar hon. Sedan tar hon ett steg bakåt och försvinner i skenet. Dörren stängs utan ljud. Karl står stilla under lamporna. En stor frid fyller tystnaden. Himlen är klar. Stjärnbilder lyser som vägvisare. Karl höjer solrosen mot månen och ler. Sedan vänder han sig om och går mot floden. Hans steg är lätta och stadiga. Han känner nattluften som musik på huden. Han sätter sig på en stenbänk. Sedan öppnar han varsamt den rullade tavlan. Karl tar ett djupt andetag och börjar sjunga tyst. Sången läker mig. Mjuka minnen dansar stilla över det mörka vattnet runt honom. Hans röst fyller kajen med mjuk klang. Karl sjunger för sin fru, för Linnea, för sig själv. Melodin förblir ärlig. Han känner hur ord strömmar fritt ur honom. Varje stavelse är ett frö av nytt hopp. När sången slutar lyssnar Karl på ekot.
Det låter som om floden sjöng tillbaka. Karl sluter ögonen och tackar tyst. Sedan reser han sig, rullar ihop tavlan igen och sätter blomman bakom. Han trycker lavendel och sten djupt i fickan. Imorgon börjar jag om, viskar han. Med en sista blick mot den lysande himlen säger han: God natt, värld. Sedan öppnar han dörren och går in.